3112. I trängel ABC är vinkeln A rätt och vinkeln B är lika med 38. En bisektris till vinkeln C träffar sträckan AB.D. E, beräkna vinkeln C, A, C, D. Okej, okay. ska vi titta. E, Vad blir det? A ska vara här. Den vet vi. Det ska vara rätt vinkel och B säger vi där, B ska vara 38. Vi gör så här, 38 skriver jag där. Okay. En bisektris besikt, till vinkel C, om vi kallar den som vinkel C. Sen vi har bisektris. Okej. Okay. Det betyder den här och den där är lika stora. Och Det ska vara D. Okej. Okay. Eh, beräkna vinkeln ACD. Den här ska vi räkna. Den här vinkeln. Okej. Okay. Där ska vi räkna. Men först vi ska räkna vinkeln. Är det hela då? Tre vinkel C. Vinkel C, okej, okay, så vinkel A. Vinkel A säger jag aderme. Vinkel B, aderme. Vinkel C är lika med 180. Och så säger jag det triangelns vinkelsumma. Okej, okay. där är vinkel A som är 90. Vinkel B som är 38. Och Vi har vinkel C, är lika med 180 grader. Och Då har vi 128 grader. Och där har vi vinkel C, är lika med 180 grader. Så har vi 128 grader. Minus 128 grader. Då har vi vinkel C, är lika med 2, den är 7, 5, 52 grader. Eh, nu har vi fått vinkel C. Den som vi skulle räkna nu är vinkel A, B, A, C, D. Så ska vi titta nu på A? Här är det A nu. Vinkel A, C, D. Är lika med vinkel C dividerat med 2. Vad ska jag använda för definitionen av bisektris? Så. Så har jag 52 dividerat med 2 52 grader, så får jag 26 grader. Så vinkel A, C D, vi pratar om den där nu då, men vi måste börja den här och sen tillbaka till D. Så det vi pratar om den här. 26 grader. Ja, jag ska ta en annan penna. Okej, okay. B. Är det sant att vinkeln BDC, alltså BDC, så den här vi pratar om, den här vinkeln, så den här som heter vinkeln BDC. Alltså så, och sen tillbaka till C. En, mot C, om man säger så. så BDC. Är mer än dubbelt så stor som vinkeln ADC? ADC. Då pratar vi om den här vinken. Jag tar en annan penna. Då pratar vi om den här vinken. Det här är vinkeln ADC. C. Och det ska bli, vi ska bevisa, den, att det är det. Eller inte det. Så vi ska först räkna... Vi tar en... Jag ska kanske först räkna A, DC. Vi tar blå, som vi har påbörjat med den. Så vinkel A, DC. Så vi har 38. Alltså B. Ja, oh, just det. Jag ska räkna först. Kan är det mycket bättre. så att ni ser. B. Vinkel, vinkel B adderad med vinkel BDC adderad med vinkel D, D. D, C, B. Eller B, D, C. D, C, D. Men jag ska deklarera... lika med 180 grader. Jag ska dekla deklarera här också. vinkel. Summa. Sen jag ska deklarera här också att vinkel ACD är lika med vinkel D, C, B. De är likadant. De är här. Den och den och den här är likadant. Som är lika med 26 grader. Så har vi vinkel B som är 38. Adderar vi med vinkel B, D, C. Adderar vi det med 26 grader. Jag är lika med 180. Grader. Och har vi 38 och 26, vad blir det? 64 grader. Och där med a är C är lika med 180 grader. Tar vi minus 64 där, minus 64 grader, så har vi vinkel B, D, C är lika med vad blir det 6? Sen har vi ett, ett, 116 grader. Okej. Okay. Så den här, den här som jag uh, ska blå nu är lika med 116 grader. Ska vi titta, ta, ta med grön då? Så att vi, vinkel ADC ska vi titta nu. Okej. Okay. Så har vi vinkel A. Vinkel A adderar med. med vinkel A, C, adderar med vinkel A, A, den här, A, C, D, är lika med 180 grader. Så samma sak där, Vinkel som är av en triangel. Vinkel A, det vet vi där. 90 grader. Addera med vinkel ACD. Äh, det var fel. Addera med ACD. Det vet vi redan. Här har vi fått 26 grader, är lika med 180 Grader 116 grader är därmed vinkel ACD är lika med 180 grader. Minus 116 där, minus 116 grader är noll. Så vinkel ACD är lika med 4, är det blir 6. 64 grader. Okej, okay. så har vi fått den här som är 64 grader. Ska vi svara B här också. Då så. Eh, 116. Ton, hälften av den, vad blir det? Inte, in, inte 60 i alla fall. Så det svaret är nej. Därför är det sant att vinkel BDC är mer än dubbelt. Det är inte så. Mindre än dubbelt. Eh, det ska vara mer än 128 om det är mer än dubbelt. Men det är mindre än 128 så det, det stämmer inte.